Det är bra! Härligt! Härlig tekning! Det är bra! Det är bäst att du tar för nyckeln! Det är tre bakom mål, grabbar! Vad gör du? Roffe Johansson, du... Berätta om incidenten. Du fick ett skott med halsen här. Ja, jag tänkte gå in och bryta den, men... kom in fel så fick jag pucken på halsen, så... Ja, men det är bara att köra vidare. Man står upp för laget, täcker skott med halsen. Vi har 2-0 efter 4-53. Och sett jävligt bra ut för övrigt i början. Kör vi. Spelen reducerar. 1-2. Fan vad bra. 5-50 in i matchen. Spelen reducerar. 1-2. Snyggt då. Det ser bra ut. 7-1 efter första perioden här. 7 insläppta. Hur känns det? Tycker du såg rätt bra ut? Ja, det känns rätt bra. Det är väl positionering och sen komma upp lite snabbare som jag förbättrar. Ja, det var mycket boxplay. Det var fyra. Fyra boxplay. Ja, det, även det ser jättebra ut. Det ser riktigt bra ut. Men du, skit, du har ju vrålsnygga skydd alltså. Jag har ju det. Ja, helt nya eller? Helt nya. Ja. Stort tack till Tingshockey.com. Ja. Lite spons, ja, kan man säga. Okej, okay. Kanon. Och det är matchande färger? Matchande färger, ja. Matchande färger. Ja. Så att det är stolta bjäder färger. Kanon. Lycka till andra. Tack så mycket. Tack. Tungt! Ja, det är lite tungt. Två smällar på, vad fan är det? Knappt 30 sekunder. Efter andra perioden, hur känns det i benen? Känns det bra. Det är ett skott på foten så jag känns lite. Vad såg du grinade illa där? Ja, men det är bara bita ihop skridskon och hälla ihop foten. Så. Pressa på ganska bra stund, tals. Ja, det tycker jag. Vi har ju några chanser, men vi är svårt att få in på något sätt. Ja. 10 insläppta mål den här perioden? Nej. Jo. Ja, kanske. Det var väl mycket att de gjorde mål. I vårt mål att komma in på nätet. Men det var mycket boxplay också. Jag ser att ni har tränat mycket på det, för ni håller positioner. Ja, visst. Bra. Ja, det var ju bara att säga det. Tänk dig lådvid och så skulle vara i hörnen där bara. Så vi håller oss. Det är kanon. Lycka till er i tredje. Tack. Hepp, hepp! Hurra! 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 Någon som fyller år, eller? Ja, fan, du har ju födelsedagsbarnet där. Han behöver en intervju. Ja, det är bra att ta time-out för det. Time-out, ja. Tack för det.